Följ nu med till djungeln på en jättefest, där vi är i kojan och själva Tarzan han hedes gäst. Fantomen serverar och guran står som kock för oss. Snart kommer Jane och Diana och Goldman han ska trolla för oss. Är ni med då? Så nu kan festen börja, varsågod slå in med. Första rätten vi får, det blir nog riktigt gott. Fattiga riddare som vi rövat från ett slott. Är ni med då? Som inte kom fram. Sedan börjar dansen bara natten lång. Till oss här i kojan och till Tarzan som rålande sång. Får vi höra det till dem?